Först är du ute i järnvägsstationen i Sibiu. Och där har vi en kassa som nästan är öppen. Nu ska vi se vad som finns utanför. Där står det en trådbuss på linje T3. Nu ska vi ta trolleybuss nummer T7. Från stationen i Geneva. Vårt hotell i Sibiu, Hotel Continental. Vad har vi här? Där nere går trådbussen. På den gatan där. Och imorgon ska vi ge oss iväg ner där och titta efter en spårväg som lär finnas här. Idag är det fredagen den 8 juli 2005. I natt hade Al-Qaida sprängt i London, men vi befinner oss i säkerhet i var är vi någonstans? I Sibiu i Rumänien. Här hittar vi en spårvagn och en spårvagns- och trådbusshall i Sibiu. Det står en gammal spårvagn där borta och någon slags verkvagn. Sen går spåren ut i gatan. Och från vagnhallen som sagt så går det spår ut på gatan. Och det här är riktning mot stan. Det är bara 50 meter spår dit bort till vita bilen. Och sen går spåret bort emot hållplatsen för spårvägen idag. Här har legat en växel till andra sidan av vagnhallen. Spåret ifrån vagnhallen kommer här. Och här hittar vi stationen på spårvägen. Och en spårvagn, en Genève-vagn. Fortfarande skyltat med linje 21 till Barset. Det är en enkelriktningsvagn, så att den har kommit och kört in där borta och backat tillbaka hit. Och sen ska den åka in på det här lilla spåret dit bort innan vi åker iväg. Här vänder trådbuss linje 1. En svinga i spårvägen. Och där ser vi en förvirrad svensk i spåret. Och en, som sagt, en Genève-vagn. Vi börjar misstänka att det är en ersättningsbuss som står där borta.
Spårvägen går inte. Vi har varit här över en timme just nu. Nu kommer en spårvagn. Och när den spårvagnen kom, då kom det också en chaufför till våran spårvagn som vi har stått och väntat på. Nu kör vagnarna till vagnhallen. Kan inte köra förbi trådbussledningarna. Och så var han tvungen att tvärnita för en bil och blev stående där. Nu tar vi trolleybussen ner till stan. Linje 1. Nu är vi tillbaka vid järnvägsstationen. Och bredvid den så har vi hittat en smalspårig järnväg. Knappast i drift, men den finns här i alla fall. Det var länge sedan den här gick i trafik. Men vagnarna stod kvar här. Och förut har den här järnvägen då gått iväg här bortåt. Längre bort såg vi ett lokstall med diesellok när vi kom in till Sibiu igår. Men som sagt, persontrafik har man ju inte idag i alla fall. Det var länge sedan vi persontog här. De 19% și ca să ai timp să alegi, ne-am prelungit și programul.
Nu backar han dit, det känns ju fel. Jaha, han backar in för att ställa sig i skuggan. Under eken. Klockan är nu 1. Klockan 13, det vill säga klockan 1 ska den här spårvagnen gå iväg. Geneva. Det står ju börset på skylten. Det är då linje 12 då nere som är där. Där. Så här ser det ut i den vagnen. Det kommer först andra passageraren här. Välfylld vagn. Där har vi linjen i Geneva. Under det har vi de nya sedlarna som gäller från för en vecka sedan. Och där heter det en svensk diggare.
linjens enda mötesspår. Här slutar spårvägen och vi gör en triangelvändning igen. Och så här har vi triangelvänt. Nu kommer det på lite folk på vagnen. Tillbaka till stan. Vi har köpt biljett. Det här är det. Vi ska också åka ner den här spårvagnen. Hoppas att han väntar med på oss. Det var inte många minuter han väntade här. Minuter i två är vi tillbaka i Sibiu vid sanitären, kyrkogården.
Bussen går varje timme förutom mitt på dagen. Det är nog våra tåg, ska ni se. ...16.40 ska det här tåget ta oss till Krajova. Det är ett rapidtåg. Spåret går här bredvid. Vad är det här? Borta går spåret till Brasov. Det var där vi kom igår. Men nu ska vi åka till Krajova. Vi ska åka till bergen. Se vad fåren visar rött. Bättre begagnade från Östtyskland. Där uppe går floden. Vi går just nu under vattenytan. Där går en järnväg till en bro. Thank you.
Så har vi då kommit till Rajova. Och nu ska vi försöka hitta vårt hotell.